Då ska vi se hur stor spänning måste vi ha mellan punkterna A och B för att den elektriska energin som omsätts ska bli 48 mJ då en negativ laddning på 72 mikrokolonn flyttas från A till B. Så jag kan ju ta och markera upp de här punkterna här först om jag vill. då A och B. Så vi har en negativ partikel som flyttas från A till B. Så vi kan tänka oss den där då flyttas ditåt. Så. I det här fallet så är den här bilden inte nödvändig. Men jag tycker det hjälper att försöka rita och förstå hur uppgiften är uppbyggd. Det vi behöver veta det är det här sambandet som säger det att spänning är detsamma som energi genom laddningen. För om jag vet hur stor energi som går åt för att flytta den här då, eller hur stor mängd energi som omsätts och jag vet laddningens storlek så kan jag beräkna spänningen. Så i vårt fall här då så har vi 48 mJ så det blir 48 gånger 10 upphöjt till minus 3. Omvandla prefixet till en 10 potens och här har vi 72 gånger 10 upphöjt till minus 6 som laddning. Så då slår jag bara det här på miniräknaren. Sådär. Och då får jag den till 666,666. ,666. Och då tittar vi på värdesiffror. Det är två stycken. Så det här blir ungefär då 670 spänning. Har enheten volt. Så svar då. Spänningen är 670 volt.